Sanna Lundell berättar, därför slutade hon dricka alkohol. Sanna Lundell har slutat att dricka alkohol. Och anledningen bakom kanske är lite otippad för vissa. Läs här hur hon tog beslutet. Sanna Lundell har flera gånger och under flera olika tillfällen talat ut om missbruk och medberoende. För några år sedan spelade hon in tv-programmet Djävulsdansen, tillsammans med Ann Söderlund. En dokumentärserie som främst berörde själva anhörigskapet. Serien handlar inte om de som missbrukar, vars berättelser vi är så vana att höra, den handlar om alla oss som står bredvid, sa Sanna då. Sanna Lundell är aktuell med ny radioserie. Nu är Sanna återigen i rampljuset, då hon är aktuell med den nya radioserien Beroende med Sanna Lundell. Serien sänds i 8 avsnitt, i P1 och i en poddversion. Avsnitten berör olika typer av beroenden. I samband med arbetet med programmet så slutade även Sanna Lundell själv att dricka alkohol. Först var tanken att det skulle hålla i sig i 3 månader, men det blev mycket längre än så. Hon berättar för Femina. Det här har öppnat en ny dimension i mig. Jag har fått så oerhört många nya tankar. Det är något lite sorgligt med vår kultur och vårt samhälle eftersom så mycket av det vuxna umgänget kretsar kring alkohol. Det är röv, det är vin i solen, till och med när man har syjunta dricker man vin. Det gör något med en, att ständigt bli marinerad i alkohol. Därför slutade Sanna Lundell att dricka alkohol. Hon berättar att det finns fler anledningar bakom beslutet. Men en anledning är nog något som inte många vet om Sanna, att hon haft problem med sin sköldkörtel. En anledning till att jag slutade var att jag haft problem med min sköldkörtel. Idag är mina värden normala igen och jag medicinerar inte. Det är fantastiskt. Sedan älskar jag verkligen att aldrig vara bakis. En bakfylla pågår ju faktiskt i regel längre än en dag, det kan vara lätt att glömma det. Man är ofta lite låg och dämpad i 3-4 dagar efteråt. Suget att göra saker, spralligheten, försvinner ofta dagarna efter att man druckit vin. Jag är mycket jämnare i mitt sinne nu. Nu, när jag är nykter, känner jag mig som 12 år igen. Jag är så sugen och hungrig på livet. Jag märker verkligen det. Jag vill göra saker, säger Sanna till Femina.